batta balita. Jag kollar ju för övrigt på forumet, va? Någon som har gjort en bowroder då, alltså en båge marauder. Så var, hade den pros och cons då, och en av prosen var fat guy with a bow. Det är ungefär det. Så du resonerade också, va? Det var väl exakt så jag resonerade. Där har ni waypointen. Känner de lite tyngre för datorn när man kör med filtret? Tycker alltså det kan väl inte påverka någonting, va? Jag vet inte, jag tycker det laggar lite där, det brukar inte göra något. Eller ja, jag vet. Men vadå, så håller du för att köpa ny dator för fan om du inte pallar att spela på Atlex, så är det. Jo, jo. Så att Hur gammal dator är du, så? Så gammal är den. Ish, gammal då. Ja, den är ju inte helt ny liksom, men 3-4 år. Alltså kan någon börja cursa och sånt, eller för jag hatar de här som restar elemental, jag gör ingen damage alls liksom. Ola och Solin får fixa det. Ja, men du får mer dumg när du slår på honom. Ja, gör det, han var bra. Ola bytte curse. Over here, exile. Med det som gör poison. Det är jag. Trevligt. Kan ju vara det som laggar också, för att det är ju bajs verkligen över hela skärmen. Jag har inte velat sänka U-inställningarna i spelet än, men jag får väl kanske göra det snart. Sänka U? Grafikinställningarna menar du? Ja, förlåt. Jag tänker att det är så mycket U i alltihop. Graphics. Behöver inte ha high shadow quality kanske? Nej. Texture quality medium. Du måste inte reboota då när du gör det. Det är klart. Nej, den pallar allting på en gång. Man gör det, fan vad nice. Förutom när det hänger sig, vilket händer ibland. Det är gött att hänga sig i såna här situationer i hardcore också. Jag stod ju och ändrade lite uppdateringar här, eller lite inställningar. Nej, jag menar just det, vilket var jättetrevligt. Så farligt. Det är inte som att jag gör så mycket för att döda folk ändå. Jo, men de attackerar ju våra dina totems. Och det är lite skönt. Nu är bara att vi tar ut den här Lesser Multiple Projectiles mot Fast Casting. Bara att få mer skada på ensam mossan där. Vad fan, de här Purity of whatever gör ju också mer, reserverar också mer mana. Jävla lugn att de inte gör det. Purity of, ja, de reserverar ju. Det är ju bara Nara. Ja, men det var ju... Okej, okay, vi ska lämna en levande, rätt ska vi döda. At least one alive. Det var nerat här, va? Det är väl tillbaka då.
Man kan väl inte gå där inne. Oj, här är någon nickel. Hate beat alltså. För det var till vänster vi skulle gå, va? Ja. Snett. Bra, jag vet inte hur man säger. Är vi på väg åt rätt håll? Det ska nog vara det. Snett uppåt tyckte det var, vänster uppåt. Men... Alltså jag har varit med en gång när de pekade, när de pekade ut ur kartan. Alltså in på nästa. Men... det är helt enkelt jävla fucked up. När det är sådana där CP-kartor som pyramiden. Mm, för att de är samma, okay. De har byggt kartan i samma. Det är så jävla fullkodat det där, va? Ja. De gör chaos här, va? Ja. Nej, gör de inte alls. Jo. Nej, jag känner min chaos. Nej. Man ser jävligt lite. Två remain. One remain. Oj. Sluta. Oj, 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 oj. Vänta. Nej, testen har inte tagit av och döda... Ja, vänta lite. Ja, där. Nu springer jag tillbaka. Ja. Det ligger lite bajs här. Ja, men vi ska säkert förbi det sen. Ja. Kan man? Nej. Kunde man inte. Nu rankar jag upp den jäveln alltså, fy fan vad gött. Ja, vilken level är jag då? Fem nu. Fem alltså. Men jag har han i min sån här hideout, så jag vill dismissa han så att ni kan göra det. Okej. Okay. Vad spelar hideoutet för roll? Eller vad gör det ens? Du kan crafta där. Du kan crafta massa gött. Och när du craftar så kan du bara lägga till parametrar till items. Så typ i stort sett alla items du har på dig just nu kan du bara lägga till en parameter på. Och det är ganska trevligt. Ja, nu ska vi se. Någon som är intresserad? Nej. Om du kollar på den sen sista parametern så är det en annan färg. Det är för att jag craftat den lite. Men... Nej, det var inget. Nej, sån här rolig grej. Monster, 2 additional projectiles, more power charge. Vi går in där bara, eller? Ja. Mer, eller? Nej. Vi... Okej. Okay. Det var mer de här som har massa... reflekt och grejer. Ja, det är det som hade sagt, det som hade att saker och ting inte, vad heter det, regenerated life var typ jättelångsamt och det var inte kul alltså. Och flaskor var sämre av allting och sådär.
Paus, jag måste bara sänka min musik lite grann. Ja, gör du det så kör vi så länge. Köp! Där är det lite småont alltså. Min låda, jag behöver... Ja, är det bossen nu eller? Jag behöver liksom lite flytta på mig. Det var bara Wilson som står kvar och slåss här, nu dör han ju, Wilson! Överge mig sådär alltså. Ja, men jag dog ju nästan. Märker ganska snabbt att... Att man når på det. Jag vet inte vad det är, vad är det han som gör så jävla ont? Det är Firestorm som gör så jävla ont. Alltså, han slänger fällor också, det är det som gör ont tror jag. För att det gjorde inte ont att bara stå i elden, tycker jag inte. Nej, det tyckte inte jag heller. Throws fire traps, ja, precis. Han är ju halva ledet kvar. Han slänger fire traps, så de ska man kunna se på. Aj, aj, där gick han ner. Så att man har valgöms alltså. Jag måste fylla på mina flaskor. Kan man verkligen åka in och ut här? Ja då. Mm. Vi måste ju få ner den på den jävla vänster. Alltså. Jag skjuter en poison pil då och då liksom. Alltså träffar av en är ingen fara liksom. Det är först när slänger flera som en jävla. Jag ska få ner dem nu. Var det dog jag, va? Eller? Fint. Jag stod upp och pucklade lite. Vad är det du sa som upp nu? Boxen. Det var lite läskigt faktiskt. Sacrifice at dusk var det, va? Nej. Ja, just det. De fortfarande inte... ingen som använder klor och sånt. Nej. Fyrlänkade skor här. Som ingen har plockat upp. Vilken färg var det? Ja, röd och grön. Ska jag behöva vänta på att ni går ut alltså? Jag gick ut. Vi bara tömmer. Ja, men jag hade velat plocka upp dem hemma nu. Ja, jag kan ta dem. Var de någonstans? Nästan här vid bossen. Fast där vid bossen, där du står nu, där såg inte jag någonting. Nej, men tar du dem, jag går ut nu, ska du ta dem. Det var Ola som hade dem. Jag tar inte upp, jag tror inte man ser filänket. Jo, jag gjorde det. Nej, okay. Ja, det är just det, men det är en level requirement på det. Ja. Just det, jag ska ju få min pemlängdare snart. Grattis, vad är det för oss? Min armor som jag gjorde förra gången. Alltså, kan någon döda de här eller? De är fan odödliga. Ja, där var du. Sorry, jag kommer. Bara fyra ledda till. Nu kör vi pojkar. Och flickor. Hur många levelar sa du att du behövde? 4 tror jag. Det är en del. Ja, 10 levelar ifrån min båge. Det är lite tråkigt. Det är något rätt. Nej, det var just det. Det var en gång. Vi ska upp och tillbaka här. Ja, vad stort det här stället har blivit. Nej. Alltså, vad fan ska vi någonstans då? Längst åt höger finns ett ställe. Lolla, har vi missat det?
Rusiker. Ja, där ser jag. Hur går man dit då? På Da Vinci. Ja, ska man gå över bron där? Där bara kommer du inte igenom. Nej, där är ju någonting i alla fall. Oj, vänta, jag gick fel. Åh, du bugget. Nej. Åh, fan vad irriterande. Grattis. Tack. Bara tre levelar kvar. Nej, det är nog fem levelar kvar nu. 59 tror jag det är. Okej. Okay. Mycket. Oj, här är det. Det här känns också lite läskigt faktiskt. Lightning gör hon va? Ja. ...63 har jag. Borde väl räcka. Ja, 75 är verkligen. Så! Det var inte så svårt. Nej. Glöm inte att plocka upp en brace nu. Tack för Larissa. Oj, men jag kan inte ta en port ner er dit nu va? För ni måste hitta, öppna, låsa upp och allt sånt först va? Korrekt. Det är ganska många grejer på vägen liksom. Suga mig fick en armor som var antingen enlänkad eller tvålänkad. Mm, värt. Ett bälte med 70 liv, man som var det. Nej. Nej. Jag bara kastar in det. Hur gör man de största flaskorna, någon som vet det eller? Största. Alltså du kan inte, du säljer tre stycken så får du en av de större, du vet. Ja. Men det går bara till Sanctified, men det finns två levar över det som man inte kan göra längre. Alltså, jag visste inte. Det visste inte jag heller. Ja, går vi bara rakt ut i bajset igen eller? Jag brukar väl nämligen springa om inte minst jag. Men ta TP. TP'n kan vi ta, men det, jag tror det går ut på ett egentligen. Jag är utanför stan. Köpa lite. Vad ska man springa hela vägen ut? Tog du waypointen eller tog du...? Nej, jag sprang. Okej. Jag får man se, det kan vara... Nej, men nej. Ska du se portalen till Wilson? Ja, gör det. Om du strax är ute. Ja, om nej, du är ute nu. Jag har hittat sewers. Ah, på okay, vänster. Öppna en portal. Här
Här nere gör de chaos damage ibland, om inte minns fel. Han till exempel. Akta dig på den. Jag tappade lite liv på hela sessionen. Jag gick ner lite. Så drack jag shake min kaosflaska i och för sig, så, men det får inte hjälpa så mycket. Jag har kunnat göra om jag tänkte efter. Jag tog inte någon skada. Om han bara gjorde chaos damage och du inte tog någon skada så... Det är ganska skönt att inte ta ett chaos damage ändå. Mm, ja, den jag byggde på igår är ju mitt mål att komma dit. Mm. Jag har 3-1 nu i energy. Jag hade runt 2-5 när jag bytte. Det är bra. Men du vet ungefär var jag borde ligga. Mm. Du tyckte det funkar bra antar jag. Ja, precis. Man får ju... Det faktum är bara för du kommer bli stannad och sådana saker enkelt. Är det beroende på hur mycket liv man har? Ja. Ja, nej. Man har ändrat på den lite grann faktiskt. Alltså. Det beror på hur mycket liv du skulle haft, nämligen. Ja, aha. Alltså, om jag inte skulle haft den. Okej. Vad heter det? Skillen. Så du baserar på den siffran. Därför är alltid bra att ha ett bälte som... typ sånt. Oj, här är fan sett fel. Men innan jag syns var det Kristan. Det här är bara en Kristan. Ja. Nej, det var fel. Jag har fel bälte. Men du står ju lite längre bort bak, så för det spelar inte stor roll, tänker jag, men... Nej, men kör, det är lite farligt om det stannar. Det var ingen som ville ha Lightning Warp, eller? Man löper, ja, det var inte min. Man löper ju större risk också att bli... chillad och sånt. Elemental status. Okej, det kanske inte är så bra om jag ska spela Close Combat då. Det funkar säkert, men det är bara, man får bara se till att... Kanske ta vissa noder som tar bort sånt liksom. Ja. Ska jag klicka? Ja, ska jag. Ja, gör det. Oj, vad mycket bra som kom ut i den, ja. Eller ska vi... Nej, vi gick ner där en gång, va? Jag tror vi ska vänster nu. Här. Ja, det går ju helt fel. You there. Let me bend your ear for a moment. Det är så som tar man. Ja, det gör vi. Kom igen. So here's how this works. You take a crack. Begin combat. Var är han någonstans? Kolla i vilken riktning elden sprutar. Jag lyckas inte där, så har jag nu uttrycka på honom. Hoppa på mig! Fuck! Han gör ju ingen damage ju. Du, han tog halva mitt liv, så jag kan... När han slog på mig tog jag typ 300, eller typ... Han tog typ en... Ja, 400 kanske. Det är ju lite jobbigt egentligen. Han känns lite så...
Han passar inte riktigt in i spelet. Alltså hans karaktär, hur säger man? Oj, den här kanske var ganska bra. Jag såg bara att han hade increased physical damage. Någon sån ring jag inte sett innan. En gul sån eller sån ansett? En ansett. Jag har plockat två stycken vita ansett. Jag har några stycken ansett, men de är ju ganska dåliga bara, men det blir en rolig idé, men... Och vad fälls med här? Alltså det är ju bra om man har typ en aura som inte behöver någon support på eller något sånt. Ja, men precis. Men det känns som att man då oftast ringar en riktig ring bättre, känns det. Ja, så är det ju oftast. Det var en av något kul här, va? Så, ska ni gå till den... ni såg kanske den Undying Passage där i sig. Undying. Vad sa du? Undying-saken är ju här borta. Jag vet inte, ni kanske såg den. Ja. Nej. Ja, jag såg den inte, för jag har dödat den, men... Ja, jag såg den. Följ efter mig då så kan ni få... Men bra, vi kan väl inte göra någonting med den här? Nej, men nu vill vi få kosten, va? Det här form har man väl redan fått? Jaha, men den Undying, vad har vi gjort? Ja, så jag tänkte fel. Jaha, okej. Okay. Jag vill ha den här jävla svartyvet. Okej. Okay. Man skulle klicka på den här, menar du? Nej. Ja, men så man får questen kan väl vara bra, tänkte jag, men det kanske inte behövs. Nej, jag har redan fått questen. Enduring Cry här borta. Det kändes inte som så. Det är nog till vänster där. Höger med den. Nej, helt in. Här var ju en sån här stort område. Mm. Okej då. Här inne. Här inne. Då var det gula gubbar. Här var det gul. Ja, vi kommer hjälpa dem med. Nej, det är dörren här utanför. Jag ser ingenting vad som händer i Wilson och nu ser ut sådär. Vadå? Nej, men det var massa eld överallt. Man kan inte gå ut där. Jag testar att gå neråt. Ola var sugen på den där. Ja, jag ska kolla på den strax. Jag hade inte tagit lik. Ni gick upp till vänster där, eller? Ja, så vi hittade ju den här jävla fip-grejen, så. Ja, jag har hittat dem, så att jag blir mig inte. Den där statyn.
Ska nog vara uppåt. Jag ska försöka multitaska in lite mat här, för att jag har inte ätit än. Du har väl en man, eller? Vem tror du har lagat maten? Ja, det är så. Så är det. Jag funderade på att köpa gifflar när jag var och handlade efter jobbet idag. Duger jag inte det? Jag är så jävla missnöjd på mig själv. Nej, oj, det är speciella här, ja. Om vi jobbar viset av dem. Jävlar vad jag lägger till där. Ja.
Jag hoppas ni är tacksamma över alla sådana endurance charges jag ger hela tiden. Det är nog faktiskt ganska smutt. Jag vet inte om du får det, för det är bara liv. Vad är endurance charge? Men jag konverterar liv till energi. Ah, okej. Okay. Jag är light regen. Ja, de här röda sakerna runt dig nu, så du får massa liv per second. Mm, trevligt. Min armor gör så att jag delar med mig med alla sådana nämligen. Oj, det är smutt. Så, Tuba, är du med dig? Ja, men... Jag tänkte bara att du var står och käkar och så springer vi ifrån dig. Jo, jag käkar, men så länge ni är i närheten så tänker jag att ni klarar det. Ja, men jag tänkte att du dör, det jag menar. Nej! Trasiga! Okej, kom igen, nu tar vi de här snabbt då, så att... Eller jag kanske inte äta lite. Alltså man får ju hur mycket energi som helst och så i närheten. Three faces in the dark. Förlåt? Nej, någon fick ikon. Kliv. Liv i sekunden får du, Wilson, när jag gör den. Här, som väger dig, tror jag. Eller jag vet inte hur det funkar riktigt. Kommer du eller kamomill? Mm. Var stack ni? Upp. Uppåt.
En regal orb alltså. Är det den som gör blå till gul? Ja. Jag hittade min andra sådana här om... det var igår faktiskt. I föregår i alla fall då. Ska vi ta VP'n först eller? Den är en bit bort va? Ja, vete fan. Men om ni går hämtar waypointen så hänger jag vid den här, ska jag öppna en TP sen. Visst. Ja, du lär ju dö så. Nej. Jag har ju inte dött tidigt. Ska vi pulla en gubbe till den? Det är väl bara att du tar en TP och så hoppar du in i staden och väntar eller? Hon vill ju ha XP, va? Precis. Mm, ja, men då får man ju ta risken att vi hämtar en. Det här är rätt håll i alla fall. Jag har ju lyckats hålla mig vid liv och hänga med er och äta samtidigt. Så att jag tror inte att det är någon fara. Vad är det du äter för någonting? Blomkålsoppa med bacon och vitlöksbröd. Bacon låter gott, men blomkål låter inte gott. Vitlöksbröd är också gott. Men blomkålsoppa är faktiskt fantastiskt gott. Gör det? Mm. Med bacon och champinjoner. Smakar det blomkål? Ja, vad tror du? Det finns få kantarell, saker jag verkligen... Ha i. Men, Krill, det finns... Vad sa du? Det är som du med svampar. Nu får du skärpa dig, Krill. Jag sa att kantareller är bra, tydligen. Ja, och champinjoner. Mm. Han gör lite ont. Han gör mycket lightning här för mig. Ah. Jag har verkligen ingen damage på dem alls, känner jag också. Oj, Camomil såg jag dig. Gick ner. Mm. Ja, men slå på mig då, kom igen då. Se om du gör en jävla damage. Jolla. Oj. Kan inte stå nära honom, känner jag. Nej, du får nog dra... Jag kan tanka honom. Det är armor pot för att kunna stå nära. Så. Här var vägpoängen. Jag öppnar en portal så ska du hämta den. Mm. Jag öppnar den här också. Varför åker ni tillbaka? Vill ni handla eller? Nej, jag trodde vi skulle dit. Solitude vänta eller? Varför? Ja. Vi ska in i Market Sewers. Precis. Aha. Jag ska sälja lite skit bara. Okej, du får en ny portal sen. Ja, men då gör jag det också.
Just det, jag har mitt skitroliga skillträd. Jag är på väg till Blood Magic ju. Men hur mycket liv har du? 1300 just nu, men det ligger ju en del liv på vägen och runt omkring som jag tänkte ta. Ja, ja. Jag vet inte vad man borde ha, typ 3000 kanske. Alltså 2000 räcker nog gott över. Men det är väl framförallt regen eller reha. Vad heter det? Life regen. Ja, precis där. Fast life regen hjälper inte när man blir kittad. Nej, men inget gäller att hjälpa när man blir kittad. Ja, mycket liv. Nej, jag tänkte just, för Blood Magic. Jaha. Okej, nu har jag ätit upp, så nu är jag redo att köra igen. Det gick snabbt då. Ja, ganska. Jag hittade en cast och en stand som jag la i stashen. Öppna en portal bredvid looten, Ola. Nice. Var vi klara här inne eller vadå? Nej, men nu ska vi väl ta oss upp till Ebony Barracks eller någonting. Battlefront ska vi till, va? Ja, så heter det kanske. Och det gör vi inte här igenom. Det gör vi väl visst. Gör vi? Det kanske vi inte alls gör. Eller kanske vi gör för det. Nej, jag tror Battlefront kommer bara igenom faktiskt. Men då är det ingen idé att vi hänger kvar här nere. Nej. Alltså det var här vi kom ju, för fan. Eller? Ja, det var det ju. Vad fick vi ner här för? Var det knappt? Var det därifrån vi kom? Vad pratar du om? Nu ska vi väl åka till Marketplace och sen ska vi väl gå ut därifrån. Ja. Ja, precis. Ja, men precis. Ja, men då förstår jag vad ni snackar om. Jaha, ni vill hämta den jävla... statyn, så vi får en passiv. Ja, okej. Jag öppnar här Battlefront åter. Så, nu finns det en portal här. Alltså, jag gick in millisekunden. Stay out of the shadow. För tidigt. Ja. Såklart. Oj, det är någon gul bakom oss här också. Jag kan göra öppna hela vägen direkt in Solaris-stämpet i sig, men ni kanske vill spela dit.
Vi måste ju få lite XP också. Ja. Jag känner att jag ligger ganska bakom. Jag känner att jag har tagit mycket skada på sistone, så det ska vara skönt. 50 är det här, så att... Vi ska till docks nu, dessutom. Ja, jag tänkte vi skulle ändå så här. Det kanske bättre gå dit först, ja. Det spelar ingen roll vilken man tar först, tror jag, va? Nej, men efter docks ska man till Solaris tempel också. Så att ja, men du får en waypoint där, så att det är ju bara att åka in till henne hela vägen. Jo. För att gå över fel håll, det känns som att vi ska docks. Det här är det massor med jävla... Vad jävla lagg? Nu frös allt, ja. Nu ja, skönt att man blir utkastad i alla fall. Det var lite läskigt. Kommer man in igen eller hur funkar det? Ja, jag är inne redan. Vad heter det jag? Ska jag öppna docks direkt? Nej, nu är vi slåss lite kanske, precis. Jag fick inte Battlefront. Nej, jag öppnade igen då. Vad sa vi nu då? Docks eller Solaris? Ja, doxen ligger hitåt, va? Oj! Jag vill inte aktivera Auras. Ah, sant! Jag har ingen mana kvar. En rekursiv båge, alltså. Det kan vara rekursiv. Men vad var i? Vad är det de gör för damage? De är det cool de gör det? Jag vet inte, men de gör ruggigt ont i alla fall. Ja. Kan ju vara någon blandning. Alltså den där måste ju vara den bästa sån där buffen av alla hela spelet, ju den här skeleton-grejen ju. Ja.
Här har vi en sån grann. Två stycken. Två stycken. Men... Oj, vill ingen ha den där fyrverkare? Tycker jag får den. Det är ju en sån här, man får ju en sån Chromatic Orb av den i. Jaha, jag trodde du ville ha en fyrlänkare armor. Nej. Nej, det var jättegott. Min armor är jättebra. Vi ska inte gå ut här då. Waypointer här uppe. Det är han som är jobbig. Han jävla mongod, ja. Det är hans kompisar också. Jag är inte så tuffa ändå. Det gäller bara inte att träffa. Ja. Det gäller sig inte bara att ställa sig och inspekta sina items. Precis. Ja, nu har det varit lite tungt att börja om faktiskt. Jag har ju Shadow som är samma level som jag nu. Ja, det är sant. Jag har nog också ett par som är semi-hög level, men jag menar det är ändå bit. Ja, jo, det är det. Det jobbigaste är att komma på vad man ska bygga på någonting. Shrouded, vad betyder det? Ja, att han är hemligt vem han är. Hemligt fiende. Det är väl svårare att träffa, eller? Jag tror man vet inte vad det är för fiende, eller så att säga. Här borta är det sen. Ja, den var ju jätterolig den, va? Ja, ganska. Jag ville slåss så att jag tryckte på stort portik, så kom på att det var ganska dålig. Okej, en waypoint någon då. Ja, hittade den eller? Nu är vi tillbaka till Battlefront antar jag. Jag ska bara sälja lite. Ja, nej.
Den här var ju ganska bra. Ja, det är mycket lighting. En corrupted som är monster poison on hit och area yields mot 10% more items. Jag ska väl se. Vad fint. Varför stod du och blev slagen? Jaha. Jag hoppade ner där och så hoppade jag tillbaka sen. Jaha. Det är mina boots, men jag vill inte ha dem. Så. Det är dina, ja. Så, nu kommer jag. Öppna din portal, eller? Ja, okej då. Ta Wilson. Kör vi, eller? Poison, är det då man ska ha... Vad heter det? Chaos. Ja. Oj, gjorde de poison eller vad såg det? Poison on hit. Blir inte träffad. Ola skrappar hela vägen till banken. Ja. Jag kan träffa mig mycket jag vill. Famous last words. Det var som sålde igår ju. Jag har chaos, så jag kan träffa hur mycket jag vill. En smäll av Black Death och så är de halva livet borta så. Nej, det var typ femte smällen, men ja. Ja, vad spelade ni igår för något? Det är ju nya gubbar. Här är bossen, va? Ja. Vad gör den? Inget speciellt, va? Jag vet inte än. Okej, sist enemies har slowed. Lägger trap till dig, ja. Ja, den mötte jag en gång. Jag lär vara där på det. Han är lite farlig. Alla som lägger traps är fan livsfarlig. Ja. Oj, frozen. Jag cursar också, det är också farligt. Ja, det var ju inte alls särskilt farlig den här egentligen. Jag ser på de andra. Inte med den i tornet som gör lightning traps hela jävla tiden. Du får ni också den här. Fyllänkad båge där. Var? En blå båge. Det kan ju suga någonting. Där. Jag kan inte plocka upp det. Nej. Jag mår ju inget bra, va? Guling. Han var ledsen när han måste vara, han fick slå ett slag. Tänkte just det, han måste vara jävligt nöjd. Som han missade typ. Jag gillar de här valfålen för de är så jävla långsamma och dåliga. Mm. De är tillräckligt liksom, det är lätt att döda dem och de springer inte runt. Och... Fem länk, eller fem socket, det där gav väl ingenting nu igen. Sälja? Ja, nej. Eller sex socket som man ska ha. Precis. Den är inte värd att sätta ihop, eller? I stort sett inte.
det är för låg sannolikhet att de blir länkade. Och den Orb of Fusing är jävligt dyr. Ja, men då precis är de det. Man hittar ganska de sällan. Man hittar dem sällan, och ifall du gör dem så är det ju två sådana Euros Orb. Nej, fyra, förlåt. Ifall man ska köpa. Det är ju bättre att hitta en sex socket än att försöka prop i alla fall. Om man ska prop. Ja, det är ju mer värt att lägga pengarna på. För du får ju en chans att det blir fem sockade. Och sex socket då. Jag öppnar en portal här. Det är ja, man, bra. Vart är vilket håll ska gå åt? Ja, typ uppåt. Det är inte här han låtsas Brutus finns, va? Nej. Jo. Är det inte, är det inte, är det inte det nästa, inte den där pajet ja, finns? Ja, det är så, ja. Ja, bra. Nej, men alltså, inte det, det är inte Solaris tempel, det är något Lunaris är det den finns i. Ja, det kanske är. Ja, det är mitt håll. Han är lite läskig också, vill jag minnas. Inte så farligt, va? Det är ganska mycket physical damage, men... Ja. Oj, här är de här, ja. Mycket elementen. Mycket elementen, eller du säger? Ja, det är kul. Ut i mitt hus! Försöker slå bort dem. Skulle att jag gör noll damage på den jävla gubben. Nej, vad fan, han flyttade på sig. Där borta är de sen på andra sidan vägen. Eller ja, det fanns några här inne också. Ja, precis. Ska man ta med dem tillbaka? Det räckte med två, va? Jag ska ju dödas också. Ja, dödas först. Jag tror man skulle ta med dem tillbaka först. Vänta lite, livar den upp de andra alltså, också? Alltså, tjävlar, ja, vi skulle ha alla fyra. Då. Nej, vi skulle väl ha fyra. Det står kill 4. Förlåt, 2. Det står kill 4 längst upp i vänster. Nej, det är jättebra. Du har säkert... Höger menar du? Ola lite svårt med höger och vänster. Jag kanske har mitt på en sida. Det har du kanske, inte. Kanske, ja. Försöker bara komma undan. Alltså, det här var det tråkigaste jag varit med om ju. Mer curse. Vad gör curse? Elemental gör jag. Alltså, det står ju fortfarande just elemental. Nej, inte, när, inte när jag gör den på den. Den är uppe jag Olsson står. Vulnerable elemental damage. Jag har ju en annan curse som inte är så bra. Vad gör den då? Krill gör mindre damage, typ. Precis. Nej, men den gör... du gör mer damage när någon slår på dig. Jaha. Vad, har vi tappat den nu? Nej. Jag har en med mig. Bra. Katarina! Life is wasted.
Undrar hur jag lägger till med mina resistances. Känns som jag kanske... Vad har du? 75, 75, 76, så att det... Nice. Jag har 66, 72, 75. Men jag vet inte, jag tycker att min energy shield går ner lite snabbt. Jag behöver nog uppgradera min armor. Ta de där leave pointsen. Alltså det här med att det är liksom gardiner man slåss mot, vem kom på det? De är väl inte gardiner, de är väl ribbons. Men vad är en ribbon då? Alltså de är typ såhär prästflätare liksom. Jaha, okej. Okay. Ja men det är ju lika weird om jag ska vara helt. Förstår inte vad du talar om. Vi slåss mot en garderob liksom. Ja. Jag tänker att det är jättebra när man gör fire damage. Orange loot, synd att jag inte kan använda dem. Vad var det för loot? Nailfist. Grattis, Gamowill. Tack. Sju har jag i HP nu. Har du HP kring? 2-1 har jag. Oj. Då sa jag 167 vad heter det? Jag hittade bra loot för en gångs skull. Kommer du tuba det? Vi gick ner. 167 i armor, eller vad sa du? I energy shield. Jaha. 19 har jag. 16, ja nästan 1700 armor har jag. Vad heter det? Jag ska kolla om jag ska byta till den här skölden kanske. Men den armoren får du med min aura också, tänk på va? Jag har 2-4 armor. Och så har jag 636 i evasion rating också. För att min lightning resistance som jag just det, för att jag har min sån purity of lightning för att klara saken. Så ja. Fan vad fin. Nu har jag 24 bröder i Chaos Resistance. Nice! Jaha, skönt det. Ja, vad har du i liv nu, Nora? Kan vi... Rogue Exile. Fan, han hoppade direkt på mig. Det är några cykeln där, va? Nej, en var det, va? Ja, kanske. Var är han? Där. Där. Nej. Ion Darkstrod. Ion Darkshot. Jag lyckas inte trycka på mig här. Så ja. Nej, den är min. Jag tog den. Vilken var det som var din? Det var den här va?
Eller någon annan? Nej, Bladen. Ah, ja, vi kan få bara två. Den hittar jag nu. Oj. Den var ju fräck. Den var ju as nice. Generosity dock, den gör så att man inte avrar något, inte påverkar den själv. Vad sa du att den gjorde? Den här socketet, gems are supported by level 1 generosity. Ja just det. Generosity är den aura, den gör så att auror inte påverkar den själv, men ja, den är mer effektiv. Så det hjälper liksom andra mer, men inte den själv. En necromancer armor. Precis. Här var ett par dosor ifall någon är sugen. Dosor, sa du? Ja. Skor alltså. Aldrig hört talas om precis. Ängspråk kanske? Kan vara så. Eldosa, har du hört det? Vad sa du? Eldosa har jag hört, ja. Jo, det har jag hört talas om också. Vad heter den här som ger frost damage? Ah, ja. Hatred. Hatred, ja. Anger och hatred i den armon hade varit nice. Fint med damage. Eller wrath, så att säga. Ja. Så är det lightning. Ja, jo, och de är bara tar upp... De har upp 20% mindre bara, va? Så det är... Ja, och den var ju plus 1 också. Ja. Plus 1 brukar vara löjligt skönt. Speciellt på de höga level. Tänker auror levelar ganska ingen... långsamt också, så det kan vara skönt. Mm. Den gav dock ingen, ingen armor, bara måste evasion. Och energy shield. Ja. Det var rätt mycket energy shield. Ja, det var typ 139 och så är det inte löjligt mycket. Nej, men jag har ju nog ingenting som är över 100 nu. Min armor är egentligen sån som du ska ha, så. Är det så? Mm, den hade ju varit fin, tror jag. Yay. Så här är hon. Ribbons pool, det är väl Battlefront det med, va? Men vänta, vi har ju en som är Search the Solaris Temple. Vi är ju här. No? Jag vet inte vad jag... Jag har ju redan gjort sönder den här underground passage. Ribbons pool är Battlefront dock. Jag är ganska säker på. Ja, just det. Mm. Den är vi på den där. Vi är bron med det. Vad drog ni, sa ni? Battlefront. Battlefront. Hade ni 4 quest igång eller? Ja. Du sprang fel så. Ja, men jag kollade quest samtidigt. Öppna den portalen borta. Vi är ju redan här så att... Oj. Han inte. Multipla gulingar. Som hjälp av en på fel sida. Öppnar den någon portal över? Nej, vi inte. Jag kan öppna den. Nu gör jag det. Jag har öppnat den också. Så. Min är närmast. Min är coolast. Okej. Okay. Fast han tog min. Ja, men det var att Ola inte ville vara så cool. Oj. Den portalen jag tog var lätt coolast. Oavsett. Ja, det var det alltså. Fan också. Numera är den det, om inte annat, eller vadå? Ja, precis. Den blev coolast. Så här uppe är det. Här är alla fattar, eller? Nej. Jag tror inte Camomille hunnit än, men... Ska ju köta kaptenen först. Kaptenen är inte här. Han dog ju nu.
åker iväg till Sars Encampment då. Och så åker vi hit. Tillbaka till honom brudarna med. Det är Solaris. Sen kan vi ta min portal. Ja. Din portal, vi ska inte till någon jävla portal, vi ska ju till... Ja, men jag la ju den precis där vi ändrar in passage. Jaha. Jag måste sälja en snabbis bara. Jag också. Det borde jag också gjort, för att jag nu på den här. Nu ska vi se. Först Solaris tempel. Den var ingen som du vill ha, Grill. Nej, alltså jag, min amulett ger mig jättemycket attribut. Jag behöver den nu för att kunna ha mina intelligence-saker. Leave me. Not a cockroach. Oj. Den var fin. Visst var han det? Jag väljer, det är nice, ja. Det är riktigt nice. Jag väljer mellan den och... nu ska vi se. De två väljer jag mellan. Då borde jag ha den andra antagligen. Ja, vad betyder gör det där? Gör du något required quest state när jag försöker gå in i din krill? Nej, jag vet. Jag fick göra en ny för jag ska åka tillbaka och handla så att du får gå in och gå ut. Du får åka till marketplace och så får du trycka på den här grokan. Nej, inte marketplace. Vart var jag då? Warehouse. Warehouse district, ja. Vad betyder det där 50% of block chance applied to spells? Jaha, så att när du kommer spells mot... Eller vadå, jag fattar ingenting. Jag vet inte, är mitt svar. Jag tolkar det som att du kan... Du har möjlighet att... Om du har sköld så är det väl möjlighet att blocka... Spells typ. Mm. Jag vet inte. Ja, vet det fanns ingen portal längre. Jag vet inte hur mycket energy shield hade. Men where are strict six i waypointen, så det ska jag till. Nej. Fick jag en, vadå en sån här? Trodde vi skulle springa direkt på Krills. Alltså vad skulle jag göra det? Måste, jag öppnade en ny klicka på den här bajset. Ja, jag klickade på den. Och så sprang jag tillbaka till stan och så sa jag att det fanns ingen portal. Nej, jag tog den. Jag öppnade en ny då. Nu öppnade jag en ny portal. Precis vid waypoint. Moment speed while ignite alltså. Fan vad kul. Ja, det är bra om man kör den där... Righteous Fire-bilden, liksom, när det brinner typ hela tiden. Det står... en som kollar på min stream påstår att ifall man har 20% blockchans så kan man så har man 10% chans att blocka spells. Förstod ni? Ja, så den... Ja, jag tror jag förstod. Vems portal skulle jag ta? Mute mode. Jag öppnar den. Ja. Och sen gick ni uppåt. Ja. Ska döda han generalen här. Just det. General Chicken. General Tao. Han ger fire damage, va? Ja. Om jag minns rätt. Jag har hittat två gulingar. Jaha. Oh.
Hela du och jag där stod och bara attackerar ingen alls. Ja, du stod ju med en massa gubbar runt dig, så jag tänkte jag rensa bort dem. Ja, men jag stod och sköt springer ingenstans än. Jaha. Det var lite kinsigt. Många kompisar kom från sidan. Ja, jag råkade hämta dem. Jag skulle nysa, så jag sprang iväg igen och då kom de. Du skulle nysa? Ja. Kan du inte klicka och nysa samtidigt? Ja, men du vet, det är ju några sekunder där man är borta liksom. Ja. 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 Ja, roligt om du var död när du kom tillbaka från nysningen. Ja, men det var just där jag sprang iväg lite grann. Alltså, det är så svårt att sätta upp totems när man kan bara vill flytta på fienden hela jävla tiden. Så då. Bara banka in den i hörnet igen. Ja, men det, alltså, det är svårt att sikta in. Det blir, man bara springer runt fienden. Så pojken på tåg. Grill, nej. Ja, just det, vi streamar. På vad då sa du? Tåg i fighten? Toaletten, så. Toaletten. Kunde det varit en tågfight? Så, längre än så här har jag spelat med den här gummen. Vad bra, då är vi i kapp. Yes. Jag är dock ganska överlevnad nu. Va, men hittills ska vi väl inte än? Ska vi inte det? Nej. Vi ska tillbaka till Sarn. Marketplace. Jag öppnar en... till Sarn ska vi till. Och Marketplace ska vi till. Just det, så vill jag hopp ska vi göra först, ja. Lämna tillbaka saker, eller? Vi ska tacka. Oj, man fick loot. Ja. Så mycket fail-loot kommer hela tiden. Oj, jag får massa svärd och skit i det. En som är 15 increased spell damage eller 10 increased elemental damage. Det var bara en reward, eller? Jag vet inte. Alltså det var inte jättedålig den här, va? Adds 20-35 fire damage to spells. Och plus att det är increased elemental damage. Ja, den där var lite fräck krill. Den... Vill ha den, eller? Vad du köper på svärd, va? Mm, jag har inte späckat mot något håll, men jag funderar på att gå in i den som ger på yxa och svärd. Som man har att välja på. Ah, okej. Okay. Men... Ja, jag har inte något länkat så i mitt svärd, så jag skulle kunna tänka mig den där. Den är bättre än du har nu, så att säga. Ja. Jag lägger det i stationen. Den är lite seger, men ja. Oj, den var inte alls bra. Vi får jämföra det pjäsen som bara så. What's up? Stay out of the shadows. Från 1200 till nästan 1900. Nice. Vilka var det? Chromatic Reforce Color. Ja, fint. Vad heter det? Det är så gött när man lägger som Chromatic, alltså blir det rätt direkt. Ja, det är ju en grön plupp där som jag inte kommer använda, men den får ligga där. Jag behöver bara två stycken på svärdet. De är olänkade som sagt. Men du, det finns ju vissa gröna som är ganska mysiga ändå. Tapp.
tappade 20 cold resistance på det, men ja, fick 30 fire istället. Du har flyttat om sina ringar. Vad sa du? Du har flyttat om ringarna. Du har bytt ut ringarna liksom. Ja, men jag har något sånt. Ja, ska vi skapa en gemensam ringgrej eller? Du borde göra det, men då får någon köpa till någonting med stash, va? Ja. Den där stash där. Vems tur är det? Jag tror det är Olsson som jag har inte köpt någonting, så det är väl min tur inte. Jag la in lite flaskor i, i stashen, jag vet inte hur det är uppskattat det, men ja, det går slänga dem till honom. Mana också, det är ju användbart. Vad vill du ha liv? Det är liv mer än vad som är med, eller? Har ju högst en mannaflaska. Jag menar att du har ju inga liv alls, tänker jag. Jag försökte vara lite rolig så. Ja, jag orkar inte. orkar inte skratta liksom. Nej. Så kul var det inte heller. Men jag skulle kunna tänka mig ha en gildstash med ringar. För jag har typ en halvsida med vettiga ringar som går att byta ut. Ja, jag med. Nej, inte vettiga. Jag kanske inte ja, alltså, är sidan med vettiga. Jag har börjat samla på mig fler sådana cold, fire och lightning, känner jag. Mm. Poängen är att det i sådana fall så lägger vi bara in saker med typ plus 40 eller 50 resistor med. Ja, nej, precis. Jaha, nej, jag trodde du menade att man skulle ha en tab som var för sådana som man kan trada med. Jaha, nej, nej. Jag tänkte vettiga ringar. Okej. Okay. Vettiga. Typ om man möter en boss och vill ha en vettig ring för att verkligen maxa ut den resistance. Precis. Alltså verkligen maxa, så att även en maxad på typ curses. Men då får folk fan byta in ringar också, inte bara snor. Ja, det kommer ju vara så att folk bara snor ut ringarna, alltså. Va? Vad säger ni? Så får man tömma sina lager i kistan. Inte sitta och trycka. Jag har ju hittat asmånga grejer som jag vill lägga nu. Kan vi spela så får lite levels? Ja. Jag hittade ju, jag har ju chaos resistance i mitt träd. Fan, ska vi åka till då? Vart var det? Var är den chaos? Vid marketplace ska vi åka till. Ja. Där uppe, ja. Vi åker till marketplace först. Vad är det du ska göra här nu då? Nu ska vi hitta Gronka. Gronkan. Här. Nej. Fan, ja, det var svårt ju. Det var första gången någonsin. Nu åker vi hämta plommet. Jag tycker de gjort det lite för lätt. Det är saker jag ska hämta dig. Vart hittar ni grejen? Mil här. Där uppe. Du har Gronkan också. Du är chill. Ja. Åker vi till Ebony nu då? Jag gillar att ni tänker på mig så mycket. Men nu åker vi till den här garden så. Ja, men den är väl bortåt höger här? Nej, ingen aning. Typ här är den. Här. Här är skit. Så ja, man känner att han, den här, det är en hund tror jag till och med, den här lightning trap gubben börjar närma sig. Mm. Du ser ju jävligt mycket ondare ut nu liksom, när du sprungit med hammaren också, eller liksom. Det är det som är det viktiga. Ja, det är det.
Ja, vi ska inte till nästa ställe, eller hur är det? Det är inte här. Ja, det är någon sån maze. Man kan åka till library också. Nej, det är här vi ska vara. Okay. Är det i library man kan få en sån support game i första va? Ja, precis. Det är han med Fairgraves igen. Var det inte någon som dog där senast? Senast och sena. Så det är länge sen. Ja, men typ Patrick eller någon dog säkert. Nej, eller var det Wilson? Wilson som dog. Just det, ja, det var ju en kista. En sån liksom frös dig. Aldrig mer duelist alltså, sen dess. Är det nog inte spelat? Jo, jag tror jag har spelat när du, jag och Edvard spelade sol. Körde någon duelist. Så kanske det var. Men det måste vara länge sedan. Som jag dog, ja. Nej, kanske ja. I... Du spelade duelist. Wilson var ju... Det är biblioteket. Nej. Wilson var ju första som dog, va? Nej, jag var först. Nej. Krill var först. Jaha. Krill kommer alltid först. Au! Du streamar ju så. Annars kommer bara kassar. Ah, shit, jag glömde. Ska vi gå igen här då? Hakuna Matata, warrior. Vad fan vet du om det, Sol? Nej, ingenting. Oj. Nej, precis. Oj, nu är det... Run for your life. Jag vet inte, jag läste inte. Spring. Ah! Hjälp upp. Panik. Det gör lite ont. Det här var en guling, den gjorde jätteont. Ja, här är någonting i andra rummet här. Vad hittar ni den? Aj. Här är den, ja. Har du den, va? Nej, du har den väl ja, lite? Men det var ju där jag sprang in rätt. Måste du döda den först, eller? Mm. Ja, den ska dödas. Ja. Oj, jag frös. Tänker jag inte dö. Fet glömma. Alltså, det gör lite ont här. You cannot play town portal. Så ni vet. Mm. Så dö inte. Ja, det är så alltså hjälp här lite kanske. Ja, vi ja. Vi tar hand om mobs. Ja, men han samlar ju mer hela tiden. Jaha. Nej. Nice. Jag visste att det var en sån. Tror du vi behöver bara plocka upp han inom tiden går ut så att... Ah, nej, den kommer typ det gör vi. Kom igen. Ah, ja, nu dör han. Nej, vi måste ut nu också. Ja, så är det. Bra. Ah, det var jag som fick den. Nice. Så ja, lätt som en plätt. Bara lite läskigt. Ja, lite läskigt ska det vara. Han dinger till 4. En sån här kul kista. Kom igen. Skitsam, gör det bara. Du måste ju lära dig att liksom så här. Kom över din skräck. Så du inte är rädd för det längre. Kan vi inte identifiera den först? Jesus, you were angry. Ska vi ta den, Wilson? Ja, okej. Jag måste bara hitta vilken som är min antifreeze. Ja, men då öppnar jag då. Våra fällor kommer att skinna snart. Så att... Det var inte kul, men increased burning damage är fint. Ah, det är typ bra mot bossar bara.
Det kan vi ju vara roliga med en strongbox om vi vill. Det kan vi inte alls. Jag vill redan öppna den. Jag öppnade en strongbox en gång som bara öppnades direkt. För att du öppnade den, eller vadå? Det kom inga... vad heter det? Det kom inga monster som vaktade den. Jaha, den var tom. Det bidde ingen CD alltså. Ja, fast det kom ut så här massa loot liksom. Ja, men jag har gjort det någon gång så tror jag. Nej, det var bara sån. Här kan man gå ner. Perfekt. Arkiven. Arkivus. Det var här nere då liksom, va? Mm, det var en sån kista här nere. Ja, det var till, jag tyckte det. Ja. De här som snurrar gör ju ont. Jag visste inte vad du menade först, hur du såg det. Jag kände en magisk bra beskrivning, men jag har inte så mycket bättre att säga om dem. Tornado heter det, va? Nej, virvelvind. Snurrar runt. Här är en totem. Nej, just det. Hon är här nere någonstans. Lägg upp en... Oj! Jag gör det bara. Nej! Det är ju, hon är ju precis här så att det inte så farligt. Det var nära. Det var inte så nära. Nej, det var faktiskt inte. Vi gör de här kejor såhär va? Fast nej. Jo, viper. Hur många pages har vi kvar då? En eller? Eller vänta. Har vi missat någon då? Nej, där nere. Man hade väl fått alla? Nej, tre har vi fått. Jaha, vi skulle ha en till. Han också. Här är en strongbox också. Jag tänkte att vi hade alla, så skulle jag ta townporterna nu till waypointen. Så vi kan åka direkt på honom. Kom igen då! Nej. Ja, var det en blå eller grön? Så att vi nästan dödade sen. Ja. Alltså, något har hänt med min vana. Har du tagit bort den här clarity-grejen, Ove, eller så här, eller? Nej. Oj, ja, den hade deaktiverats i den. Ah. Jag fick ett kort. Grattis, du fick det sämsta kortet i spelet, typ. Det är så. Jag har ju fått... Alltså, jag har aldrig fått mer än ett av samma kort, alltså. Nej, det har nog inte jag heller fått. Jag får mig att de droppar i områden, så vill man hitta flera så kan man typ farma. Ja, låter ju rimligt. Ja, jag vet inte. Det känns som att korten är så jävla värdelös också. Det här var ju inte förut. Fel håll. Ja,
Jag tror vi klarar det här kamomil, va? Ja, men jag gillar att rensa upp dem om de aggrar mot mig. Sen springer ni iväg. Är det Life Reach man tar här då, eller? Va? Varför fanns både Lightning Penetration, Cold Penetration, men inte Fire Penetration? Fire Penetration är väl röd? Nej, jag vet inte. Åker vi till Gardens. Har vi Life Leech i? Ah, ja, de här kan ju köpa den sen ändå. Eller? Typ. Då måste det finnas en Life Leech i kistan. Imperial Garden ska vi till. Nu ska vi se då. Oj, Ola är långt bort. Här är det ju. Nej, en sån här äckelgubbe. Äckelgubbe. Vill du ha hjälp? Ja, lite hjälp kan jag få. Jävlar, den laggade. Det var inte kul. Det var för att jag gick in ut två gånger på bort till. Ice spear som death. Det är lugnt, va? Gillar att du sa det exakt när han dog också. Ja. Hade ju varit gött liksom bara nukt i whole maps and death typ. Alla dör. Värt det. Jag tror jag blir så illa tvungen att köra på Blood Magic sen alltså. Min mana försvinner ju fan alltså. Men inte ditt liv? Nej, det är ingen stadigt. Det är ju lite ett krav annars. Ja, jag tycker det känns lite läskigt att köra Blood Magic. Ja. Jag med. Speciellt när man ser hur snabbt mana försvinner. Tänk om bara så snabbt kommer mitt liv försvinna alltså. Ja. Fast men man ska ju spara tills man kan lägga den som är bakom, som är typ att, man, att det lite går åt mycket mindre liksom. Ja, ja precis, precis. Och så får jag ta en massa Life Leech och lite samma saker. Så att... Ja, det kommer lösa sig. Life Leech känns så jävla dålig bara. Jag vet inte, jag brukar ju köra Life on Hit när jag kör en Shadow. Ja, men mer det, för att Life on Hit är bra, men Life Leech går som bara på physical damage också. Jag menar, jag gör 168 physical damage nu. Så liksom 2 promille av det är ju fan ingenting liksom. Nej, det är sant. Nej, det är väl inte sant. Jag kör ju Life Leech på min Frost-grej. Gör du? Ja. Fast det är, nej förlåt, okej. Auran är inte det, eller vet du, den passiva är inte det, eller säga supporten är inte det. Nej, jag pratar om passiva i skillnadet. Jaha. Men du får inte ha flera stycken sådana förstås, men... Ja, du ska väl upp typ 5-6% för det ska vara vettigt. Naja, minst. Det blir så stor störna, Olsson, alltså. Så, då kan vi åka ut. Ifall någon annan öppnar en portal så hoppas vi att Ming kanske är kvar. Nej, just det, för att vi ska till någon annanstans först. Och Ming är borta, det var inget. Dockan, då? Vi ska till Doxie. Jag får fortfarande ringa till honom alltså. The longer you run from God, Fairgraves, the more damned you become. Ja, vet du tusan. Är det någon som är sugen eller?
Tack. Fan, om inte så här mycket resist så är det ju inte värt en sorts. Ja, nu har jag inga quests alltså, så jag får gå och prata om honom i stan. Travel to Lunaris Temple, va? Så är det. Oj, jag hade inte heller några quest. Jag har inte pratat med någon. Jag har inte heller quest. Men jag ska prata med. Ja, det är Grigor. Grigor, ja. Fred Kaffley. Jag får sälja lite först. Igen, det. Stay out of the shadows. Så. Var det någon som hade Ebony Barracks då för det var eller? Ja, ah, precis. Ja, jag får slåss här först. Jag förstår. Så, ska jag öppna Boran eller var ni där där eller var det? Nej, ja, jag springer här. Jag bor i barracks. Det var jag innan. Ska du gå på dörren? Ska du på dörren honom igen eller? Nej, han är där. Han är. Nej, han är kvar. Lite tillbaka kanske man ska säga. Lägg en öppna. Jag kan öppna den. Jag öppnar den. Nej. Vad gör du den klar? Jag gör ju gratis portaler va? Ja, men det tar ju sån tid för det. Ja, jag vet. Stinkwalker, alltså vilket namn. Vad var det för dålig juvel? Det var den där som man sätter i passiva ödrar. Jaja, men vad gjorde du? Jag vet inte vem det var.
Den är i och för sig ganska intressant. Jag kanske redan sagt det, men ifall det är någon som hittar en bra armor till mig så är jag med i 5 länkar, tror jag att jag behöver. Ja, 4 minst. Så vill jag gärna ha. Vad vill du ha på... Absolut. Energy shield och armor typ, eller? Ja, energy shield och armor. Jag har någon endast armor. Jag tror att jag hellre går mot energy shield än armor just nu. Jag kommer späcka ganska mycket armor i mitt träd, så att det, jag kommer inte behöva så mycket i mina items, hoppas jag. Ja, verkligen. Det är sådana reanimators någonstans. Här är ju någon som är orange. Här. Där. Meningsfull dörr alltså. Oj, det är musik du sitter på länge sedan. Oj, här finns han va? Det är korrekt. Där är han. Han har en sån slow curse. Fan vad elak. No. Va? What? Han slog ihjäl mig i ett slag där. Ja, det var så. Ja. Oh, eller den gick ner en tredjedel först och sen slog han en gång till. Så var jag borta. Oh my god. Var det drog sig till? Var det drog sig till mig eller? Tog med den där kobaltjuveln i döden. Ja, men det var inte så kul då. Ja, jag har en till på 40 någonting cruel. Ja, men då så. Ska vi börja levela honom eller? Nu. Ja, eller känner du för att gråta lite grann?
Det är väl snart dags att lägga ner, eller? Fast vi har en halvtimme kvar ifall du vill, så kan vi köra. Har ni någon i de levnaderna då? Nej, jag har en i 55 har jag. Eller 54 tror jag. Det är roligare om man är typ samma level ju. Vilken level har du någon på? 40 sa jag, eller vad sa du? Ja, vad ska jag kolla då? Skulle kunna tänka mig att fortsätta på dem, det var på igår annars. Vad är det nya, ja. Typ runt 20 är det. Det tycker jag också är kul, men Wilson var ju inte med oss, så han har ju ingen där. Du kanske har någon gammal? Ja. I så fall så är jag definitivt också på. Ska bara se till att inte dö här. Asbra ställe. Då åker jag tillbaka till bil. 42 har jag min högsta på. Vad har du under det då? Kring 20 typ eller? Ja. Ja, jag har en exakt 20 men den templar. Ser vi inte hur skoj den här spelar. Skitkul. Nu ska vi se. Jag har 31. 19, 17, 4. Alla jag har kvar alltså? Ja. Fan vad du vill göra. Ja, jag har på tok för många. Så har jag en 27 också. 44, 20. 27, 20. Ja, min närmsta 40 är ju 31. Då kanske ni får backa lite om det känns okej. 26 har jag en. 55. Men vad var de på från 20. Igår då? 20. Ja, vi kan köra då. Då går vi 20an. Okej. Okay. Försökte du typ face-tanka honom, Wilson, eller vad var som hände? Jag såg inte ens. Ja, jag stod vid honom och slog. Som jag brukar göra. Just det. Tror man får vara lite scary mot honom just. Eller skrev ett fegis på någon. Ha, jag saknar en strength för att använda min pinne. Det är nästan värt att stoppa på någonting för att se ifall han ger mig dunk. Så. Hur var det man skulle inte späcka resistance i passiva trädet? Ja, man kan göra det, men du ska vara beredd på att sätta de poängen sen för att du behöver nog inte det senare. Men det är liksom om du inte har så mycket items för att bajsa upp det så kan du späcka det själv. Är det bara jag eller pratar Ola väldigt lågt? Han det gör han. Jag hade nog min mic lite där borta. Du har det fortfarande det. I så fall. Alltså. Just det. Fan. Helvete.
Nu då? Nu, mycket bättre. Kul att du vill vara med. Du låter som en snäll person. Okej. Ja, jag går på toa en snabbis bara. Yes, yes. Vad händer om man möter PvP nu då, Ola? Om man dör? Får se. Ja, just det. Man kan inte dö. Nej. Man går inte i ett liv, eller vad är det? Ja, sant. Har ni testat? Jag vill ju tacka ja här. Vad? Jag kommer ju inte ihåg hur vi gjorde här. Just det, vi gjorde aldrig dem. Du är already PvP-quesare nu. Jag fattar inte vad jag gjorde. Kör vi. Ja, det är ju så jävla bra om vi bara dör nu. jag tror man lämnar till. Jag vet inte fan alltså. Vet du, jag funderar på att lämna partiet. Åka iväg och döda han killen längst på till höger. Alltså jävla vad fort jag dog. Vad händer jag? Hur lämnar man det här? Ja, det är tre runder tror jag. Kom hit då fegis. Ja, det är fem runder till och med. Bäst av fyra. Ah, jävlar! Vart är ni då? Jag är i byn, de andra leker. Alltså, han är så jävla feg! Jag kommer ju dö, jag har inga potions kvar. Vad heter det? Jag vill ju inte få mer liv, så jag funderar på att döda killen längst bort medan ni leker. Nej, gör det. Alltså, jag vet inte vad jag ska ha ens. Alltså, jag har ingen plan för den här snubben. Nej, men jag vill ju gå på den som Ola har på sin witch, som är att man har ett liv bara. Då är det ju jäkligt dumt och... Skaffa mer. Oj, jaha. Nya arena. Vad händer nu då? Nu slåss vi till döden. Ännu en till runda alltså. Jag tror det sista nu, men jag vinner. Varför bytte vi arena för? Aj, aj, aj. Jag ska ha lite mer liv bara så jag slaktar till det här. Jag vann den alltså. Lol. Jag blir ju, vad heter det? Stannar typ, eller vad fan säger man? Jag kan inte slåss när du gör så. Ha? Jag har testat det. Jag har ju 16 i fire resistance, känns som att det är lite grann därför. Solva, är du borta och köttade eller? Ja, jag är på väg här borta. Är det första killen? Är det Oak eller? Nej, det är det inte. Nej. Det är han Kratin som är första killen.
Ja, men ska vi utforska dig? Visa, är du färdig? Ja. Coldfields, eller? Ja, vilken är du för sen? Jag har gjort White Beast och Intruders in Black. Så du ska till Chamber of Sins och Crypt och skit? Weavers, Chambers. Okej, okay. Nej, då skulle höger då. Open the Blocked Pass to Prisoner's Gate. River Wraith. Ska vi vänster? Jag tror inte att jag dödat någon av de här... Men Weaver Chambers är hittat i alla fall. Hon är ju längst bort till vänster. Är det ingen tilldelning eller? Är det nog inte. Jo. Nej. Det ska det vara, va? Jag kollar det. Permanent, jo ja. Är ni Weaver's Chamber eller? Ja, vi är River Brace fortfarande. Precis, vi är precis vid waypointen. Okej, kan ni bjuda in mig då? Och sen öppna en portal kanske. Hello. Jaha, det är någon som är samlad här, ja.
Här är spindelnät. Det är hopplöst när man byter från en gubbe till en annan så tätt på. Ja. Man bara trycker fel knappar hela tiden. Tackar. Och lite ding. Det här var typ som att spela Flame Totem. Man klickar en grej så springer vidare. Det är lite nice. Ska du köpa en Enduring Cry nu så att jag kan ställa typ samlas på mig? Jag bryr mig egentligen inte om vart de samlas på. De samlas på ett ställe så att jag kan ta många i varje slag. Nej, jag tror inte jag orkar spela den här killen alltså. Ni får säga till när jag har kommit i kapp min andra som är på 40. Okej, säger vi. Alltså min enda tanke med den här var att han skulle ha en stav liksom. Oh, har han det? Det låter inte så kul. Ja. Det har han, men ja, man går runt och slår jättesakta. Typ. Vad är klockan då? Det kanske är dags ändå. Klockan är typ 10. Jag är på väg att åka hem, jag ska bara springa från lite folk så jag kan åka hem.